Hej, jag heter Essam Iskandar. Jag kommer från Syrien. Jag har bott i Sverige 2 år. Jag har ekonomikandidatexamen. När jag kom till Sverige var det tufft att hitta ett jobb som motsvarar min kompetens och utbildning. Men när jag fick veta om mitt livs chansmentorprogrammet från min SFI-skola, då bestämde jag mig att vara med. Genom mitt livs chans fick jag veta allt om CV-förbättring, Sveriges arbetsmarknaden, bygga kontakter. Sen fick jag möjlighet att praktisera på Danske Bank. Min tips till alla utländska akademiker är att kämpa vidare och utveckla inte att ta första steget till Sveriges arbetsmarknaden. Jag rekommenderar alla utländska akademiker att söka till Mitt livs chans mentorprogram. Där kan ni öka er chans att få bra kunskap om Sveriges arbetsmarknad.